Hallå Larniden. Ja, tjena. Läget? Jo, det är fint. Håller på att greja lite. Vad gör du? Nej, inget speciellt. Sitter och mejlar massa idioter. Du, jag tänkte bara kolla ifall det går för Jo, det går fan fint alltså. Vi håller på att repa. Vi har gjort en jävla massa demos. Det känns, ja fan, vi har aldrig varit så här förr. Det känns riktigt er. jävla bra alltså. Klart du går in i studion. Jajamän. Basist då, blir det någon sån? Vi ringde Giese Butter, fast han ville sitta på puben hemma och käka lite veganmat. Vi ringde Truls istället. Vilken Truls? Ja, han som var med i Graveyard från början, dit, som lirade på första plattan. Han lirar ju gitarr. Ja, men nu lirar han bas. Ja, men vad fan, jag måste jobba vidare här, men ring mig när skivan är klar då. Ja, just det gör vi. Ja, Ha det gött. hallå, hej. Hej.